Och vi slutnar tidigare här bak. Vi tänkte sova nu. Men att man ses imorgon. Puss! Update nummer 21. Musiken är på, regnet. Sen är det utanför. Och Mickan. Men tiden är fast lite ingen kvar. Vill du fortsätta på din lilla däck? Ja, den har fovrungar som får leva upp. Det är skitkul. Det bästa med den här bilen är fan att ja, nu här ser jag på skärmen. Nej, kommer. Det är stjärnklacken sen. En klädd stjärnor. Det var bra alltså. Vi kämpar på. It's very fun. Det syns ju. Ja, det är inte så. Det är ett bilfönster. Ja, vi ser vad en bil ute. Vad fan tror jag? För det syns inte liksom. God morgon, Mickan. Nej, det är ingen god morgon. Jag vaknade här på stunden. Jag har honom kvar i veckan. Han sover som en stock, men... Sidan dumnar bort. Jag vet att det bästa är den här jävla flärpen man har haft i ryggen. Ja, det är härligt. Ring där. Var ska jag information? Ska vi till Felix? Time for breakfast. Wake up the devil. Ja, det är inte. Waking up with a smile. Här har vi klassens positiva